Året är nu 1932 och vi befinner oss i Lübeck, en liten stad i norra Tyskland. Ett Tyskland som just nu genomgår ett väldigt, väldigt viktigt val. Så ni följer med oss här nere på en liten gata som heter Herberstrasse, in på det lilla pittoreska postkontoret, så pågår röstningen för fullt. Och här inne så hittar vi en tant som ser ut av någon slags råbiff på huvudet. Hej, ursäkta, vad heter tant? Mitt namn är Kristina Hasseröda. Jag är maskinskriverska på Siemens, ja. Mm. Och tant ska nu vara med och rösta fram vem som ska få bestämma i Tyskland. Ja, det finns två alternativ. Ja. Och ja, vilka är då det? Du kanske kan... Ja, dess har vi de här. Det snälla liberala på det. Ja. Och vad står de för? Vad har de för vallöften som... Vård, skola, omsorg. Ja. Fred i världen, ja. Fri sjukvård, bättre miljö, sänkta skatter där också, lovar de att de ska... Ja, det är någonting väldigt bra för barnfamiljer. Ja, och kanske lite återbäring för tant också. Ja, det vore smarrigt med en liten bäng. Ja. Jag måste säga att det här verkar vara ett väldigt bra parti. Ja, de har ett väldigt varmt och humanistiskt partiprogram. Absolut. Sen har vi då ett alternativ till dem. Ja, sen har vi de här nazisterna. Nationalsocialisterna, ja. Ja. Ja, vad står då de för? Vad har de... Terror, världskrig, etnisk rensning. Diktatur vill de införa där. Ja, tortyr, misshandel, slänga barn i stora ugnar, dödsläger samt bokboll. Ja. Ja, det verkar ingen vidare... Dödsläga, ja. Ja. Ja, vilket av de här två partierna tänker tant då rösta på? Ja, då tar jag nog ett... Nazisterna. Vänta, förlåt. Är det inte de som vill elda med barn? Dödsläga, ja. Just det. Men sen på den här sidan, där var det fred och frihet och... Ja, du tänker så. Fri sjukvård, bättre miljö. Ja, låter inte det bättre? Så mycket bättre än elda med barn. Precis. Så då röstar tant på... Nazisterna. Ja, men... Snälla tant Råbiff, det är jävligt enkelt. Lyssna här nu. Du har ett snällt parti och ett dumt parti. Snäll, dum. Just det. Om du nu vill leva ett snällt liv, då kan du inte låta de dumma bestämma. Ja, du tänker så! Ja. Tant höll på att rösta på de dumma. Ja, tack för hjälpen. Man ska rösta på dem man tycker är bra. Precis, och då röstar tant på... Nazisterna.